En torsdag i slutet på månaden är det lunchmusik i Landskyrkan med församlingens organist Anders Lindberg. Men han är inte ensam i kyrkan, för det brukar vara många som besöker arrangemanget, så det är 50-60 personer. Förutom att du kan lyssna på och njuta av vacker, fin och pampig musik kan du också köpa en kopp kaffe med enkelt tilltugg. Nu ska du strax få lyssna till delar av den lunchmusik som var i slutet på oktober. Men först ska Anders berätta lite om arrangemanget. Och det här då med lunchmusik i Landskyrkan, det är inget nytt påfund, det är inte? Nej, det är det ju inte alls. Det var egentligen min kollega, före detta kollega, Stefan Normark, som drog igång det där. Vi renoverade orgeln 2008. Och jag undrar om det inte var i samband med det sen som vi drog igång det där. Det var han som gjorde det, kan man säga. Mm. Och sen tog jag lite över då han slutade. Mm. Ja. Och vad är det då du bjuder på för musik? Hur väljer du ut vilken repertoar du ska ha just den här gången till exempel? Spelar väl sånt man gillar själv. Men sen kanske det passar bra in i kyrkoåret. Nu hade jag ju lite grann en tanke framåt allhelgona. Mm. Men jag börjar med något som jag spelade i söndags. Pompen Circumstans av Elgar. Och det var bara för att jag hade det i fingrarna, om jag säger så. Mm. Lite kyrkoårsstyrt, eller jag menar när det blir sommar så kanske man tar med någon sommarmelodi, och nu hade jag en höstmelodi med också sådär. Ja. Mm. Och du säger att du väljer lite grann det du själv tycker om. Får du önskemål också från församlingsborna? Jag får lite grann önskemål. Det är inte så mycket. Men ibland är det någon som säger, kan du inte spela det och det? Sådär. Så att, jag är öppen för det. Mm. Jag har funderat på om man skulle ha gjort någon form av önskekonsertgrej, ja, någon gång. Men det har det inte kommit till än. Det kanske blir framöver. Mm.
Ja, men här uppe sitter du. Har du någon känsla av hur de där nere känner och upplever? Finns det någon? Ja, jag vet inte. De tycker ju, jag brukar springa ner efteråt och stå vid utgången och ta i hand lite grann och få lite input. En del tycker att det är stämningsfullt och är fint och bra och sådär. Sen är ju orgel ett ganska dynamiskt instrument. Det kan ju vara väldigt maffigt samtidigt som det kan vara väldigt svagt och så. Mm. Lite grann som en orkester. Så att, det lämpar sig för all möjlig musik. Jag har faktiskt spelat väldigt mycket olika musik. Mm. Ja. Gör det här i landskyrkan, vet du om det är någon fler kyrka i pastoratet eller runt om i landet som också kör lunchmusik? Det finns ju på andra ställen i Sverige, nu kommer jag inte ihåg precis, men jag vet att det finns på olika ställen. Sen så är det ju så att vi spelar sista torsdagen i månaden. Och i Sankt Olof har de också en lunchmusik, men det ligger då i andra änden. Så vi alternerar lite grann, ja. De två stora kyrkorna här i stan. Thank you.
Ja, men ser du någon utvecklingspotential för den här lunchmusiken? Ja, men jag tycker att det kan vara ganska förvånansvärt bra med folk, tycker jag. Jag trodde inte riktigt själv på idén, just för att vi ligger lite utanför stan och sådär. Men det är ju promenadstråk här också, så att, och så finns det så pass många som är lediga mitt på dagen och tycker kanske att det är skönt att komma och sitta en stund och lyssna. Jag tror det kan vara ganska kravlöst liksom, att komma hit, eventuellt köpa macka och kaffe och så bara sitta och lyssna. Så det kan vara rätt skönt, tror jag. Mm. Hör du till dem som ännu inte har varit med på lunchmusiken i Landskyrkan, så kan Skellefteå-kanalen varmt rekommendera att du tar och skriver in ett besök i din kalender. Datum och tid finns på församlingens hemsida och Facebook. Det är Skellefteå landsförsamling som tillsammans med studieförbundet Sensus arrangerar den uppskattade lunchmusiken.